duktig. Ja, hon är inte. Också på det. Bra, ni är penning. Ja, nästan. Ja, hur du du. Inte så mycket. Vad du är nu? Nej. Det är spännande. Ja. Den jag såg fick fram den när jag hade gått med. Ja, den gick till teknikmaskinen. Ja, tack, tack. Titta. Kan du stanna med oss? Okej. Gå på Fenix. Gå på.
här då? Det är så. Försiktigt är som du ser om det är någon, om det är någon gång som är bättre att bo. Ja, det tror jag inte. Det är nog den i mitten som verkar störst. Där står det en innanför. Ja. Bilderna tar de breda gångerna breda ut, men inte där igenom. Nej, det är bara den som är rakt in. Vågar vi oss på det här, Billy? Vi provar. Hitta på en isp.